Markus Rosenberg, var egentligen första säsongen igång på allvar. Mm. Härligt, mycket folk. Skönt att komma ut här igen, saknas fotbollen. Du nämnde det på träningen i fred när du var inne hos att nu när du blir äldre så är det svårare. När det är kallt väder, hur påverkar det? Nej, det har ingen stor betydelse. I så fall är det konstigt. Men det är kul, det var bara kul att gå igång. Men jag är van vid detta nu. Det var tredje försäsongen och IP här är det konstigt bra. Idag blåser det inte så mycket heller, så att mycket folk, så det var roligt. Drygt 1500 var här idag. Hur mycket betyder det? Det är klart. Vi har ett enormt stöd och det är... Man hade aldrig trott att det skulle komma så mycket en måndag klockan 5. Så att när det betyder oerhört mycket, vi vet att vi har ett bra stöd bakom oss. Jamen, det fattar man inte riktigt när man ser det, för jag är helt förvånad över så många som älskar Malmö FF. Så det var fantastiskt roligt att bli sunget in till första träningen. Så det är jag mycket nöjd med och mycket förtjust i. Det var inget mottagande som du hade förväntat dig? Nej, jag var faktiskt lite förvånad över att så mycket folk kommer med sån en kall dag. Så det var fantastiskt. Så det är det första gången som du fick se spelarna på riktigt, på plats? Ditt intryck? Ja, man kände ju att de gärna ville visa fram för den nya huvudtränaren. Så det var mycket, mycket bra fart på träningen, tycker jag. Så jag var faktiskt mycket nöjd med första träningen. Och ingen skador, så det var härligt. Då fick vi också se en liten joker i spelet. Daniel Andersson kastades in för att vara med lite. Fungerar han fortfarande? Ja, men jag pratade med Daniel om han... Vi var tre lag och åtta och vi var bara 23 grabbar. Så frågade vi om han kunde spela. Jamen, det kunde han. Och det hade han ju rätt i. Det kunde han fortfarande. Han är ju klok. Så länge det är en liten plan så kan han ju fortfarande spela fotboll. Nu är det 2 veckor till den första träningsmatchen. Upplägget, hur ser det ut? Nej, men vi ska igenom de här 2 veckor på ett bra sätt. Så vi inte får någon skador så vi är kloka. Man vill mycket som huvudtränare när man kommer till en ny klubb. Men vi ska göra det med klokskap. Och så ska vi alla killarna komma med till Dubai. Och så är det ju fönstervindu också här med... Som vi ved ikke, hvad som kommer til at hente. Men det vigtigste er, at vi får så mange friske spillere med til Dubai som overhovedet muligt. For just når man tænker, at du vil få din spilfilosofi på plads, hvor lang tid får det tage? Nej, det kommer til at tage lidt tid. Først og fremmest så kommer vi til at gøre et oplæg på det på træningslæggen, så alle ved. Men det er klart, vi gør nogle træninger her, så de har en idé om, hvad vi vil, når vi har bolden. Og vi har en idé, når vi ikke har bolden. Så det skal vi have koldt på ret fod. Men på træningslæggen har man mycket tid at jobbe med sådan, så det bliver mycket jobb i det. Før årets første træning var det mange spillere, som var borte, som hadde forsvundet fra Malmö FF. Laget var ikke klart. Hvad betyder det året, at ni har fått beholde stumme på et andet sätt? Det var väl det som var den stora skillnaden från mitt första år och mitt andra år. Att vi blev av med många spelare och många spelare som kom in och nu har vi på bollt alla. Även om resultaten inte blev så bra i Allsvenskan så blev det bra i Europa. Och vi vet om att vilken kvalitet vi har. Så att, det är klart att det betyder allt att vi får behålla så många spelare som möjligt. Nu nämnde även Daniel Andersson att Brang Safari kommer tillbaka till sommaren. Mm. Nej, det är en otroligt bra vänsterback om inte det är Sveriges bästa. Så han kommer förstärka oss och erfarenhet från Europaspel och spel i massa olika ligor och en vinnare. Han har många troféer han tar med sig hem, så att det blir kul.